För att veta om ett land befinner sig i en recession eller i en ännu värre variant, depression, så behöver vi studera landets BNP. Och oftast behöver vi studera landets BNP under en längre tid. Här ser du förändringen i BNP i procent. Och på andra axeln så har vi året indelat i kvartal. Det är så här vi tänker inom företagsvärlden och också inom offentliga ekonomin, där vi delar in året i fyra delar. Första kvartalet är exempelvis mellan januari och mars. Och här ser vi hur BNP har förändrats för Finlands del. Om BNP ligger på minus under flera kvartal efter varandra, då är vi inne i en recession. Pågår det här minuset många år, då talar vi om en depression. Recession är alltså en mildare form av depression.